Du filmar bara det. Så. Ja. Så här. 20 kilo barbell, 10 kilo, 125. And the other side. 10 kilo, 125. It's for the smoke team. And shoulder it overhead. 20 kilo barbell and 5 kilo plate. Same on this side. There is the rower. Starten. Så att det går att bli på golv. Det är bara att trycka starta. Det är ju med syret, sug i det.
Kom igen nu, Kjell. Jaha, du ser den där. Ja, bra. Du ser så väl. Vad berättar du? Kom igen. Kom igen nu, hela vägen. Kom igen. Precis. Kom igen!
Kom igen! Det ser starkt ut. Bra, kom igen! Kom igen. En till. Bra.